Hej, Kjell Eriksson här igen. Idag är det lördagen den 10 mars. Det är cirka 2-3 grader kallt ute, fortfarande snö. Lite blåsigt. Den här herrn klev upp ungefär 7:45 i morse. Och har hunnit laddat en tvättmaskin som blir väl färdig framåt 10. Och han har även hunnit med frukost. Och idag så är det ju fotomässa i Älvsjö på Stockholmsmässan. Så jag tänker åka dit och jag tänkte att ni ska få följa med. Så det blir väl kanske inte så mycket prata på mässan. Det blir väl mest filmat då. Sen får jag väl avsluta vloggen hemma, tror jag. Med någonting som vi kanske kan kalla en recension av vad som jag har sett och inte sett. På dödsprovfronten så påbörjas tömning av lägenheten på måndag. Kommer Stockholms auktionsverk och hämta lite grejer som de tror de kan sälja med en bra slant, kan jag hoppas. Sen så ja, ska ju resten ut också. Men det går sakta och avveckla ett dödsbo jag märkt. Men nog om det. Så att vi syns och hörs i Älvsjö. A decision's whirling in my heart, and my vision, a recession, has never been this hard. I got wasted when I tasted the sweetness of your lips. We're not ready, we're unsteady, I'm stuck inside your grip. I'm going down, down. Stå på Tumba station och väntar på pendeltåget. 8 minuter kvar. Mitt jävla gimbal håller på att kinka lite, vill inte hålla kameran riktigt i våg, märker jag. Men får vi försöka kalibrera när jag kommer hem sen. Tumba har ju förändrats ganska mycket, så jag flyttar hit upp. Alla de här husen bakom mig fanns ju inte, det var bara en stor äng, skolan fanns ju. Stationen har man byggt om ganska ordentligt. Ja, nu är det 7 minuter kvar. Framme vid Stockholmsmässan. Det är skitmycket folk. Så man kan ju undra hur jävla lång tid man får stå i kö. Men det märker man. Har man tagit sig igenom kassakön gick ganska snabbt. Det tog betydligt längre tid i garderobskön. Men nu om man kommer fram för allt folk är, så får vi gå in på fotomässan. Det är svårt att se vad fan man går när man har kameran framför ögonen. Men. The question of obsession has never been this close. And the matter if I rather just lock myself indoors. Unrighteous, this virus, no dog or pill can cure. Mjukrörelserna och sånt, det kan man ställa in också helt customiserat i en app som helst. Har man en kamera som har de tre möjligheterna?
då behöver man inte mer egentligen. Så det är grunden, det är det man behöver ha. Stället var faktiskt en ganska värdelös mässa. Man har blandat vildmark med foto. Mässan tycker jag inte var någon bra idé. Saknar flera av de stora kameramärkena. Det var bortkastad tid för min del. Och jag saknar Nordic Sin. Hellers Nordic Sin var inte ens upp med i år. Som de har varit förut, och det har oftast varit på hållningen utav mässan. Så nu blir det pendeln till Tumba, bussen hem. Tågstation. Jag hoppas att det går en buss ganska hyfsat snart. Bland torskar var ju på väntan en halvtimme. Och nu har det ju blivit duggregn. Det är duggregn heter det. Och där var en bortkastad tur till mässan. Och ska de vara så här sunkiga på fotomässorna, då får det nog fan vara. Lite skitväder så jag tror jag packar ner kameran i ryggen och får avsluta vloggen hemma. Det är ganska jävla tungt att bära den här. Känner jag. Så vi syns hemma. Då är man hemma igen.
har väl hunnit med en fika och söta och prata med Zlatko som jag har lärt känna här sista året. Han brukar fika väldigt mycket nere på Indigo han också. En äldre herre som kommer från Makedonien, bott i Sverige länge, men nog om det. Som jag nog nämnt tidigare, om det nu blir någon vlogg av det här, för jag vet ju inte hur materialet är från den där sunkiga fotomässan, så är jag... Nej, jag är inte imponerad. Jag ser inte att det var ett bra val att slå ihop fotomässan med Vildmarksmässan, och för mig var det, jag tyckte bara var rörigt. Vad det var för något man tittar på, det kändes som att man hade lagt fotomässan som i... runt, eller Vildmarksmässan runt, alltså lite fotogrejer i mitten. Ingen bra upplägg i mina ögon. Saknade en del stora kameramärken, saknade framförallt mellanformatskameror eller märken som har mellanformat. Hittade inga skannrar, hittade inga fotoskrivare, inga mjukvaror. Och det är väl lite det jag skulle vilja hitta då på en fotomässa. Det är ju då kameror, objektiv, skannrar, fotoskrivare, mjukvara, eventuellt fotopapper och sånt om man håller på analogt. Lite bättre utställda. Jag tyckte det var väldigt tunt med utställda bilder också jämfört med vad det har varit förr om åren. Nordic Sinne, nej, inte ett spår, vilket nog har varit behållningen av de två sista fotomässorna jag har varit på. Så jag är nog rätt besviken på det här, och 225 spänn åt helvete och 4 timmar som jag kunde ha spenderat på något bättre än det där. Nej, jag vet inte om jag har så mycket mer att säga idag i den här vloggen. Jag får väl se om det blir någonting av det som jag har filmat. Det är ju lite så här filmat på mässor och det. Det slår aldrig fel när man ska filma någonting, så är det alltid någon som dyker upp och ställer sig mitt framför kameran. Folk verkar skita fullkomligt i om man fotar eller filmar och sätter att andra råkar ut för samma sak. Jag, om jag ser att någon ska fota någonting på en mässa eller något, så går jag ju inte framför utan försöker gå bakom eller stanna tills de är färdiga. Och det gäller samma sak när folk filmar. Jag tycker man kan visa lite hänsyn till de som filmar och fotar och inte bara... Jag ska minsann stå här och glo och jag skiter i om jag ställer mig i vägen. För det verkar vara lite den attityden en del människor har. Gillar jag inte. Jag tror det hade varit smartare att åka in till Scandinavian Foto på Vasagatan. För de hade också något jippo idag. Med föreläsningar. Det enda är lite tråkigt att jag missade. Det var Mackan hade en föreläsning då, Marcus Johansson då, som driver... hemsidan Icepick och kör då väldigt mycket kurser och det för folk, gatufot, och de åker iväg till andra länder och det. Kommer en länk i beskrivningen som man brukar säga till Icepick, eller Icepick, det gäller att uttala det rätt. Det hade gärna lyssnat på honom, jag kom där när han var väl bara några minuter kvar, så att jag tyckte det var ingen idé att stanna och ingen idé att filma heller då. Men det var väl ändå jag tyckte var lite tråkigt. Nu får jag väl se, ska jag tanka över allt det här materialet i datorn och se vad jag får ihop. Det kanske bara blir några minuter gnällig gubbe. Av tur så blir det kanske lite bilder från mässan och lite bilder på vägen därifrån. Och, eller dit och hem. Men ja, vädret är skittråkigt idag. Snorhalt ute. Inte så kul. Men vi är på väg åt rätt håll. Och vi syns när vi syns. Hej då!